står vi här på Kalmar Södra och framför oss så ser vi den här härliga byggnaden som är då en tågdepå om jag förstått rätt. Vad är en tågdepå? Hjälp mig, berätta. En tågdepå, det är där vi servar tågfordonen. Vi reparerar dem, vi gör översyner och vi tvättar dem och ser till att de är i gott skick. Vad betyder det för vår region att vi har fått en sån här stor funktion på så nära håll? Ja, det är en kvalitetshöjare. Tidigare så körde vi tågen till Nässjö och vi körde dem till Linköping. Och det tog både tid och var mer kostsamt. Så att få en sån här fin tågverkstad i Kalmar, det är fantastiskt och det höjer kvaliteten på vår tågtrafik. Det låter ju härligt det här, som musik som vi brukar säga. Jag tänker då, tåg om 10-20 år, vad är din bild? Och nu tittar jag i kristallkulan, för jag är en tågvän. Och berätta bilden. De beslut som är tagna och som vi själva strävar efter, det är ju att vi ska få två överlagrade tågsystem, både mot Växjö och mot Linköping. Ett långsamtgående med flera uppehåll för pendlarna och ett långtgående med de regionala och interregionala kunderna som går snabbare och har färre uppehåll. Man kan likna det med Öresundstågstrafiken och Pågatågtrafiken för skåningarna.